Och om du åtminstone inte litar på din egen son, så kunde du väl åtminstone lita på att Fanny med öppna ögon inte skulle hålla på med sin egen bror. Tror du att jag litar på Fanny? Tror du att jag litar på Mårten? Och framförallt, tror du att jag litar på dig? Jag litar inte ett dugg på dig, inte på någon karl, därför att ni är precis likadana. Och även om jag skulle lita på Fanny, så litar jag inte på Mårten, för han är din son och ni är precis likadana. Alla män är precis likadana. Och jag ska säga en sak, jag ångrar att jag någonsin gifter med dig, för du gör ta med fan inte ett skit. Du vet precis vad som händer när de åker ner till folkparken där på danserna. De håller på i bilarna och tuttar och whisky och allt möjligt, och sen så går de och knullar bakom. Det vet du, för det var precis det du gjorde med Alice. Och det glömmer jag inte. 30 år. Och jag vet precis vad du har gjort. Och ni är precis likadana. Och Mårten är, jag ser ju på honom att han är precis som du.